Carmelita är lika arg som alltid. Hon är faktiskt rätt söt när hon är arg. Och den där konstapel Neyla. Var hennes hänvisning till Klo-ligan bara en felsägning? Eller en avsiktlig ledtråd? Hur som helst så är det vårt enda spår efter de försvunna klockverkdelarna. Klockverk. Han var förtärd av avundsjuka över Cooper-klanens tjuvrykte. Är det opassande att kalla honom ett monster? Nej, inte alls. Vad för slags person håller sig vid liv i hundratals år i uttrycklig avsikt att utplåna en rivals släktled? Tänk vilket hat som underblåste hans beslut att ersätta sin dödliga kropp med själlöst maskineri. Fast det tjänade sitt syfte. Klockverk levde vidare. Han fick tag i mina föräldrar och jag hamnade på ett barnhem. Det var där jag träffade mina kompisar Bentley, hjärnan i vårt gäng, och Murray, musklerna. De visade sig vara den enda familj jag behövde. För 2 år sedan skulle jag ha trott att jag avslutat det. Så naivt att tro att jag så lätt kunde stoppa den sortens hot. Och nu är jag tillbaka. I bitar visserligen. Men hotet är verkligen. Inser Klo-ligan ens vad de har stulit? Jag vet inte hur min framtid ser ut. Men den ska inte få bli en upprepning av mitt förflutna. Jag fick dra i flera trådar för att skaffa info om Klo-ligans lokala ledare. Dimitri, en sorts undervärldens kändis. Lika hemma i förnäma konstkretsar som i skumma gränder. Han var en gång en passionerad ung konststudent som arbetade hårt för att utveckla sin egen visionära stil. Tyvärr så var inte konstvärlden redo för hans kinetiska estetik. Så han gav dem vad de ville ha och började förfalska gamla mästerverk. Det var hans sätt att straffa folk med dålig smak. Nu driver Dimitri en nattklubb på västsidan. Den dundrande musiken, de färgstarka ljusshowerna och faran i luften lockar chicka unga gäster från när och fjärran. Och det är här, någonstans, som vi kommer hitta Klockverks stjärtfjädrar. Vad Dimitri planerar att göra med Klockverk-delen är mer än jag vet. Men de planerna skrinläggs innan. Min liga och jag hade gjort det. Klockverks stjärtfjädrar var våra och Dimitris förfalskningsverksamhet överlagd. På grund av Carmelitas olägliga ankomst så blev min flykt en smula lurig. Ilskan över att precis ha missat mig så lät han sitt hundra stängde nattklubben och kastade den frustrerade förfalskaren i finkan. Gänget och jag stack en vecka till Monaco. Bentley ville pröva en ny korträkningsformel och jag kände att teamet hade gjort sig förtjänt av en välbehövlig paus. Ännu en klockverkdel hade dykt upp i Indien, så grabbarna jag lastade bilen och tog sikte på vårt nästa mål. En mystisk kryddförste vid namn Rajan. En man som vuxit upp fattig på Calcuttas gator och skapat sig sin egen lycka. Han inledde sin kriminella bana som småförsäljare av olagliga kryddor på svarta marknaden. Och med tiden så utökade han sin verksamhet och fick till slut en plats i den ansedda Klo-ligan. Sen dess har han krönt sig själv till Radja. Han anstränger sig för att övertyga andra om sin kunglighet. Men gör det främst för att övertyga sig själv. I linje med detta anordnar han en överdådig bal i sitt nyförvärvade fädernepalats. Detta är syfte att få skylta med sin nya ägodel, Klockverks vingar. Min fiendes symbol. Om man såg vingarna avteckna sig mot natthimlen så var hoppet redan ute för. Särskilt om man hette Cooper. Rajan tror att skyltandet med vingarna ger honom status. Det kanske det gör.
men det ger honom även mig. Efter att gänget och jag kom undan med Klockverks vingar så avslöjde Carmelita sin identitet och började arrestera till höger och vänster. Med fördärvat rykte tvingades Rajan att fly från sin egen fest. Och han gömmer sig nu någonstans djupt in i djungeln. Gänget och jag tog en paus och begav oss till Bollywood. Det var inte lätt, men till slut lyckades vi smussla in Murray på inspelningsplatsen för en indisk musikal. Jag var glad att grabbarna fick roa sig, men Rajan var fortfarande där ute. Och på något sätt så visste jag att det snart skulle hända till. Det krävdes lite detektivarbete, men gänget och jag lyckades ta reda på vart Rajan hade sökt skydd. På något sätt så hade han lyckats förvandla ett sedan länge bortglömt tempel till ett blomstrande centrum för sin kryddverksamhet. Det var där vi skulle finna honom. Djungeln, för tät för att köra igenom, tvingar oss att gå den långa distansen till vårt mål. Vi stötte på några problem på vägen, men fortsatte. För templet var mer än bara Rajans gömställe. Det inhyste också Klockverks hjärta. En pump så stark och outtröttlig att den kunde öka kryddproduktionen 10-dubbelt. Bra för Rajan, men förfärlig för resten av världen. Hoppas han inte förlitar sig för mycket på det där hjärtat. För i natt så ska du med mig hem. Det var statistiskt osannolikt, men jag kunde inte blunda för fakta. Neyla hade förrått oss. Mina kompanjoner var fångade och jag stod helt ensam. Om än intellektuellt underlägsna så hade Sly och Murray alltid varit sociologiskt intressanta. Den långa vandringen ut ur djungeln gav mig tid att fundera. Och för varje steg så växte min känsla av isolering. Chockerande nog så hade mina kamraters frånvaro en djup känslomässig påverkan på mig. Nu gällde det. Det här var vänskapens sanna prov. När jag nådde bilen var jag fast besluten. Jag måste rädda mina vänner. Men först och främst måste jag lära mig att köra med manuell växel. Det krävdes en sömnlös vecka framför datorn. Men till slut lyckades jag spåra mina vänner. Inlåsta i Prags mystiska torn. För tillfället är de ofrivilligt gäster hos Interpols mest ryktbara fängelseföreståndare, grevinnan. Medan hon ännu studerade kriminalpsykologi så inledde hon en virvlande romans och gifte sig med en förmögen aristokrat. Tråkigt nog så blev förbindelsen kortvarig eftersom generalen dog misstänksamt några veckor efter ceremonin. Grevinnan som gjort sig enka drog nytta av sin utbildning och nyligen förvärvade egendom för att öppna ett rehabiliteringscenter för kriminella. Hennes banbrytande bruk av hypnoterapi har gett vissa goda resultat och senare förskaffat henne en framskjuten position inom Interpol. Mina vänner sitter inlåsta någonstans inne på kliniken och väntar på grevinnans barmhärtiga samaritjärntvätt. Om jag inte fritar dem snart så kommer de att ha 9-5 jobb som skoförsäljare. Och jag kommer att ha 2 bästa vänner mindre.
Det var härligt. Ligan hade återförenats och det var tack vare mig. Till och med bilturen ut ur stan kändes som en fest. Murray blev tvungen att stanna 2 gånger för att han skrattade så häftigt. Men trots alla skämten så tror jag att någonting hade förändrats. Sen barndomen så hade vi 3 aldrig varit åtskilda. Och vår nyligen upplevda isolering fick oss alla att tänka efter. Självfallet så tog vi ett par veckor ledigt innan vi började jobba igen. Och för första gången i mitt liv så lät Murray mig köra. Dags för den ljuva hämnden. Grevinnan som undkom oss i fängelset gömmer sig nu i sin slottsegendom. Det är en välbefäst gotisk mardröm som kan få vilken tjuv som helst att skräckslaget fly. Men hemskt eller inte så är det dit vi ska. Som grädde på moset så har vi precis fått veta att grevinnan, som tills nyligen var en hemlig medlem av Klåligan, har Clockwerks ögon i sin ägo. I Thieves Raccoonus beskrivs det att ögonen får de döda att stanna på fläcken, fastnaglade av blicken. Man behöver inte vara ett geni för att lista ut vad en skicklig hypnotisör skulle kunna göra med så kraftfulla artefakter. Nyheten om grevinnans korruption hade nått Interpol. Constable Neyla, som kände till fallet bäst, beviljades ett ekonomiskt anslag för att leja en armé av lokala legosoldater. Det verkar som om vi nu är på väg in i ett fullskaligt krig. Men vi måste agera nu, innan läget blir ännu värre. Allt hade inte gått helt planenligt, men grevinnan var besegrad och Clockwerks ögon var äntligen mina. Grevinnan arresterades och ställdes inför rätta för de brott hon begått medan hon arbetade för Interpol. I ett försök att bättra på polisens skamfilade rykte befordrades Neyla, Prags hjältinna, till kommissarie. Carmelita, som fortfarande var på kant med Interpol, fick fly med resten av oss. Till min förvåning och oändliga glädje så fick jag hjälpa min favoritpoliskvinna att fly från snuten. Jag försökte slå det hela ur tankarna. Den här klåhistorien var på väg att spåra ur och jag visste att mitt gäng stod i händelsernas centrum. Vi skulle snart ge oss ut på fältet igen, men tills vidare, ja, så försökte vi ligga lågt. I spåren efter kryddsändningen så letade vi oss till Nunavut Bay i Kanada, det hemliga navet i Jean Bizons sjöfartsimperium. Som ung man korsade han Kanada till fots och blev rik under guldruschen 1852. Han var en ivrig guldgrävare som tog risker och till slut blev han levande begravd i en lavin. Mirakulöst nog så höll den snabba nedfrysningen honom vid liv. Och 120 år senare, tack vare global uppvärmning, så tinades han upp. Som ett barn av sin tid så drömmer han om att tämja den vilda Norden. Att dämma varje flod och hugga ner alla träd. Framsteg nås med en skarpslipad yxa. Att skeppa krydda åt Klåligan visade sig vara ett lukrativt sätt att finansiera hans enmanskrig mot naturen. Och ändå så måste jag tycka lite synd om honom. Han är bara en vanlig snubbe från 1850-talet. På hans tid skulle han ha varit en hjälte, men idag så är han en skurk. Hur som helst så är han mer än sin beskärda del av klockverkdelar. Vad en primitiv snubbe som Jean Bizon gör med robotdelarna är ett mysterium. Och faktiskt så vill han nästan inte veta. Men som vanligt så är det bara en tidsfråga innan jag får reda på det. Ligan och jag hade gjort det omöjliga. Vi hade framgångsrikt rånat alla Jean Bizons järnhästtåg och lagt vantarna på 3. Jag upprepar 3 klockverkdelar. Och som grädde på moset så hade vi satt stopp för kryddistributionen i hela Nordamerika. Självfallet så var vi rätt så nöjda med oss själva. Detsamma kunde inte säga som Carmelita. Än en gång hade den falskeligen anklagade poliskvinnan fått fly från snuten, vilket var roligt i början. Men nu börjar jag tycka lite synd om henne. Jag menar, tänk om de ersätter Carmelita med någon annan.
Jag vill inte ha någon annan snut efter mig. Hon är en stor del av nöjet. Förr eller senare så måste jag lista ut ett sätt att rentvå hennes namn. På något annat sätt än att överlämna mig själv. Saker och ting stod inte rätt till uppe i Kanada. Slumpmässiga våldshandlingar inträffade överallt och norrskenet. Ja, det betedde sig väldigt konstigt. En natt kunde det lysa klarare än någonsin. Och nästa natt var borta. Innan över ett bay så hade jag tjuvlyssnat på ett samtal mellan Jean Bisson och hans mystiska partner Arpeggio. På något sätt låg dessa två bakom alltihop. Att spåra oordningens källa var lätt. Genom att helt enkelt följa ljusen så leddes vi norrut till ett enormt skogshuggarläger. Det stora antalet fallna träd tillkännagav Jean Bisons närvaro och att han hade Clockwerks klor i sin ägo. I Thieves Raccoonus omnämns flera tillfällen då klorna skurit igenom stålplattor. En skicklig skogshuggare som Bisson kunde fälla en hel skog på några timmar om han svingade de artefakterna. De där klorna måste bort. Både för att äntligen göra slut på Clockwerk och för att rädda miljön från Bisons snedvridna bild av framsteg. Världen behöver helt enkelt inte göra plats för ännu ett köpcenter. När vi stängde in oss i norrskensbatteriet blev det svart. Under några få långa minuter satt vi bara där i mörkret. Ingen vågade prata av rädsla att Jean Bisons män skulle upptäcka var vi gömt oss. Tiden verkade stå still. Och sen kände vi det. Vi hissades upp till Arpeggios luftskepp. Det hela var så märkligt. Föremålen för alla våra ränker hade stulits ifrån oss. Våra klockverkdelar var borta. När jag såg mig omkring inuti batteriet så visste jag att vi alla kände det. Misslyckande. Jag var otålig och redo för handling. För vad som helst. Bentley försökte bli klok på situationen genom att utarbeta meningslösa planer. Men Murray tog det hårdast. Han bara satt där och snyftade medan vår bil försvann bortom horisonten. Den där bilen var hans liv. Jag visste att jag måste komma på ett sätt att gottgöra honom. Där var vi. På väg österut, över Atlanten. Fripassagerare ombord på ett luftburet jättefort. Trots att vi hade ont om tid så såg vi till att läsa på om vår ovetande värld, Arpeggio. Under sin tid på en ansedd internatskola så excellerade den unga Arpeggio i alla ämnen. Men han lyckades aldrig hålla jämna steg med de andra pojkarna rent fysiskt. Tråkigt nog så var hans vingar på grund av deras litenhet värdelösa för flygning. Rasande på sin klena kropp så koncentrerade han sin skarpa hjärna på att hitta ett botemedel i de italienska renässansmästarnas verk. Deras anteckningsböcker blev en språngbräda för hans illvilliga unga begåvning. Och det dröjde inte länge förrän Klåligan anställde honom som chefsuppfinnare. Hans talang måste lägga bakom användandet av alla klockverkdelar till deras brottsliga planer. Och nu har detta snille alla delarna i sin ägo. Det är bara en tidsfråga innan man sätter ihop dem igen. Och när det sker, så jag tänker inte låta det ske. Och där stod vi, vid vägens slut. Klåligan var besegrad och klockverkdelarna låg utspridda i högar runt omkring oss. Men trots explosionen så var de ofördärvade. Det var som om inget någonsin hade kunnat skada dem. Carmelita förbannade sig själv för att hon kommit för sent för att få några slag på klockla. Så hon lät sin ilska gå ut över det som fanns i närheten. Hatchippet. Och så där utan vidare så var det över. Utan den innersta delen, klockverks verkliga väsen, så fanns inget kvar. Delarna åldrades inför våra ögon, som om tiden till sist hade hunnit ifatt den uråldriga fågeln. Så ironiskt att Carmelita, en polis, skulle bli den som upphävde förbannelsen över familjen Cooper. Clockwerks ursinne skulle aldrig mer återuppstå för att hota mig eller mina barn. Trogen sin natur så informerade hon oss om att vi var arresterade. Men en hastig blick på min liga sa mig att de inte var i stånd till en snabb flykt.
Så jag erbjöd mig att följa med stillsamt i utbyte mot att hon släppte mina vänner. De hade fått sig några smällar under resans gång, men jag var förvånad, chockad faktiskt, över att se dem lämna sin utrustning kvar när de gick. Deras sår var djupare än jag hade trott. De där grabbarna led. Carmelitas gamla polisgrupp anlände snart. Med mig i häkte så rentfåddes hennes namn. Hon fick till och med en välförtjänt befordran. Det var det minsta jag kunde göra. Resan till högkvarteret började med att vi satt tysta och försökte läsa varandras tankar. Allt eftersom hon började inse att jag faktiskt var fångad så slappnade hon av mer och vi inledde ett samtal. Vi talade öppet om våra tidigare äventyr, jämförde våra intryck och fick oss faktiskt några skratt. Sen började vi prata om, ja, allting. Böcker och musik och konst. Det var som om vi hade vår första dejt. Hon visade mig till och med den flaska vin som hon hade tänkt öppna den dag hon lyckades fånga mig. Jag blev modfälld när hon insåg att vår korta flygning över stan redan hade tagit 2 timmar. Ett faktum som jag liksom redan var medveten om eftersom jag sett Eiffeltornet sväva förbi 17 gånger. Hon gick fram för att fråga piloten vad som pågick. Och det verkade som om mina polare hade lämnat efter sig en farvälpresent till mig innan vi lyfte. Medan jag svävade iväg på nattbrisen så kunde jag svagt urskilja Carmelitas röst. Jag ska hitta dig, Cooper! Vi ses snart, ringsvans. I want to.